afton det här är Aktuellt ikväll. Efter storsegern för arbetarpartiet i israeliska valet, chanserna till fred anses öka. Meningsfull vistelse på förläggning, myndigheternas uttryck för att stävja flyktingarnas förtvivlan. Värdig representant för begreppet hus, men också mycket balkongnoja. Arkitekturkritiker recenserar årets bomässa. Men först krisen i Sydafrika. Nedlagda förhandlingar mellan ANC och regeringen de Klerk skulle vara förödande. Vi vädjar till ANC att komma tillbaka till förhandlingsbordet. Det var budskapet från den sydafrikanska regeringen efter dagens krismöte. Hela dagen har regeringen i Pretoria suttit i krismöte. President de Klerk avbröt en resa i Spanien för att resa hem och försöka hitta en väg ur den mycket besvärliga situation som hans land hamnat i. Det vill säga att ANC lämnat förhandlingarna om hur Sydafrika ska förbättras.